hej, välkommen Erik. Ja, du kan slå den ner. Kul att du kunde komma hit. Ja, jag har varit kallad hit. Mailen var ju väldigt tydliga. Ja, vi har försökt jobba med att effektivisera våra kommunikationskedjor här på företaget. Mailet var ju bara en bild på min familj och texten kom annars. Både effektivt och tydligt. Jag är ju då ansvarig för det här företagets interna utbildning och kompetensutveckling. Och Agneta här är ju din närmaste chef. Och Erik, ja. Du har ju varit en del av det här tankestyrda skrivprogrammet som vi har för våra anställda. Hur känner du att det gått? Jag har... Alltså vi vill ju verkligen höra din syn på det hela och hur du upplevt det och vad som skulle kunna förbättras. Jag tycker att det är lätt, alltså så här, det är ju smidigt att bara kunna tänka någonting och så skriva något om det. Men det är lite svårt att skriva längre texter och kolla grammatik och så. Ja, men det tar ett tag att vänja sig. Vi har ju då registrerat och gått igenom allt du har tänkt här på arbetstid. Tänk på, alltså det jag har skrivit och skickat mejl och så, eller? nej, utan vi registrerar ju allt du tänker och det sparas automatiskt. Ja, till exempel förra måndagen, 09:34:10, så tänkte du, hur skulle jag se ut i skägg? Och sen så tänkte du, transplantera hår, varifrån tar man då håret? Och sen googlade du faktiskt, hair transplant, but hair will it still smell like poop? Jag tror jag hade läst någonting i tidningen eller om jag ibland lyssnar på podcast medan jag jobbar. Det kanske var något undermedvetet att jag hörde. Vi ser också här hur du vid flera tillfällen har tänkt på Hermione Granger i 2-10 minuter och sedan syns på övervakningskameror gå till handikapptoaletten på våning 3. Jag älskar Harry Potter-filmerna. Det är konstigt då att ingen annan karaktär i filmen är med då. Ja, skulle jag kunna få någonting att dricka? Kanske? Ja, visst. Absolut. Här, ta min kopp. Tack. Den här tankeövervakningen, är det efter att jag klockat in på jobbet eller är det inom en... Alltså... Det funkar så att vi mäter ju då 2 kilometer utanför din arbetsplats. Så att vi får in rapporter 10 minuter innan du kommer till jobbet. Har du den där morgonångestrapporten någonstans? Ja. Här är den. Här står det att du suttit i bilen innan du gick till jobbet och tänkt, snälla, jag vill bara dö idag. Jag vill inte jobba för det här jävla skitföretaget. Och det är ju väldigt roligt formulerat så. Man känner ju verkligen hur du mår. Ja. Och vi får nu in en ny rapport här i realtid faktiskt. Vad du tänker. Snälla, jag vill bara dö. Kan man dränka sig i en kaffekopp? Och nej, det kan ju du såklart inte göra. Vi har ju specialdesignat de här kopparna. Så det inte går. Och rutan du tänker på, den är helt okrossbar. Går inte att liksom kasta sig ut. Inte alls faktiskt. Men du, jag vill tacka för det här mötet. Och så bestämmer vi ett möte om 3-4 veckor igen. Och det är ju bara att du kommer annars. Ja, vi kommer ju skicka ett sedvanligt mejl i förväg med bifogad bild på din familj. Och tills dess så får du ha en så trevlig dag.